Hej på er och välkomna tillbaka till Annikas uppväxt. Och här står Annika. Jag kommer inte ihåg. Ja, det var jättelänge sedan jag spelade. Men hon har tydligen gått hit för att sova. Jaha. Då är det väl så då, för hon är ju uppenbarligen här i mitt save game. Så, ja. Sov. Så där får hon sova lite grann. I förra avsnittet så pratade vi ju med Mijon och blev kompis med henne. Och det är så jag vet att det är rätt save game här, för att hon har ju hög mätare på Mijon. Jag vet inte riktigt varför jag valde att åka just hit, men jag tänkte väl att jag kanske slumpade. Jag har ingen aning. Jag åkte hit i alla fall. Så är det. Jag kan ju kika om jag tog några pengar härifrån. Det verkar ju inte ha gjort. För... Vad har vi sagt att det kostar att åka? 50 simoleons kanske? Jag tror det. För jag tyckte 10 var för lite. Men sen började jag tänka på så här, vad det kostar att äta ute och så här. Och då är det jättebilligt jämfört med en taxiresa kostar så där mycket. Men ja. Jaja. Så! Nu har Annika sovit färdigt. Och jag har suttit här och funderat över vad vi ska göra idag egentligen. Ja, du får ju flytta på dig. Jag ska gå på toaletten här, förstår du väl? Så, gå ut. Det tyckte hon tydligen var läskigt. Hallå, kan du kissa eller? Ibland säger de så... bråkiga, de små simmarna. Jo, för i förra avsnittet så försökte hon hitta någon kar på en bar. Och där var det ingen. Och sen åkte hon istället och pratade med John. Med Mijon. Så idag ska vi väl inte göra exakt samma misstag. Utan nu får vi väl liksom först får vi leta efter något syskon. Och sen efter det så får vi... Efter vi har letat efter syskon så kan vi testa baren en gång till. Och annars så är det faktiskt så här att Annika är superkär i Alonso fortfarande. Så att om hon inte hittar någon annan kille eller om han dyker upp på baren, då blir det nog han, tror jag. Jag vill bara att Annika ska inte ta första bästa. Även om han typ var bäst. Undrar om det finns en drink man kan få sig här. För Annika är väldigt sugen på en drink nu. Här ute hade det väl passat bra med en bar. Alltså det jobbiga med att ha olika save games här, det är ju att i vissa save games så har man liksom ställt hit en bar. Och vissa har man inte gjort det. Men jag tror faktiskt att vi bara åker. Gör vi. Och ska kolla. Vi vet ju att vi har en syster här i det här huset. Och jag ska bara kolla hur vi har det egentligen med relationerna här. Just det, nej, vi är väldigt bra vän med henne, så henne åker vi inte och letar efter. Nej, vi gör bara så här, vi åker. Jaha. Slumpen säger att vi ska åka till den här restaurangen här. Och ja, det kan vi ju göra. Varför inte? Vi kan se om det är någon där. Nu är klockan 8 på morgonen, så nu kanske det är så här dött igen. Men det är ju en restaurang, så man kan ju liksom hoppas. Om inte annat så kan ju Annika äta där. För hon var ju hungrig. Så! Shit, vilken tid det tog att ladda. Som ni kanske ser så är det vinter, men vi är i öknen. Så det ser lite mysko ut. Eller jag tycker det är rätt fint. Det är så här sandigt i öknen. Men det är fortfarande, det är lite så här frost på... Ja, things. I alla fall, vem är det här? Devin Karkaroff. Okej. Okay. Är han med i maffian eller? Alla som har ryska efternamn är väl med i maffian. Är det inte så? Här har vi Gil Trotter. Yes. Hello. Ge mig ett bord helt enkelt. Först och främst får vi se om det är några andra människor här som är intressanta att prata med. Hej, kan jag få ett bord? Hallå? Ser ni mig? Hallå, här är jag. Tjoho. Han bara, aha. Nu ska vi se, hur mycket har vi att röra oss med? Vi har 733 simoleon, kommer vi fram till. 700, det är ju jättemycket.
Jag har så här satt och tänkt att vi hade typ 250 kanske. 700 är hur mycket som helst. Det finns andra människor här. Är det här Vidde? Jajamän. Vidde och Josh är här. Och Chandler Lawrence. Okej. Okay. Och här står något barn. Ja just det, det är deras unge. Det är Faith. Vad gör Annika då? Hallå? Ja, hon funderar. Vi ska ha mat. Bring out cake. That's so weird. Order for table. Vi är hungriga. Vi vill ha roligt. Och sen är Annika smutsig också. Den här hygienmätaren alltså. Jaha, jag tyckte inte det gick att scrolla längre. Jag bara, nu ska vi se. Soft shadow of only... Ja, det blir säkert bra. Kocken rekommenderar den här drinken i och för sig. Vi kan ju prova den. Kan vi göra. Main courses. Alltså jag tycker det är så jobbigt för att man måste ju typ... Om man beställer en förrätt så måste man sen beställa en huvudrätt också. Det tycker jag inte att jag orkar. Så då kör vi en lammkött. Det är alltid gott. Så. Det kostar 41 simoleons. Så det vi kan göra nu, det är att jag minskar det på en gång innan jag glömmer bort det. Vad blir det då? 792. Eller? Jo, jag tror det. Ni får väl skrika i kommentarerna om jag räknar fel. Jag vill så här klicka här hela tiden. Bara, gå och ät! Ja, men det är det hon håller på med. Hej, hej. Jag vill ha dagens drink och lammkött, tack. Hon bara, ja, jag vet. Det är gott. Jajamän. Men, varför står de här bara här och stirrar på mig? Tack. Hej då. Vilken min Annika har här, va? Wow, vad är det som låter? Varför kom det så här musik nu? Jaha, the flea market is in town. Click on any of the dynamic signs around town to find out more. Ja, jag vet inte vad en dynamic sign är, men jag antar att det är någon form av anslagstavla, kanske? Här är den här clownen igen. Honom vill vi inte prata med. Yes! Hallå, finns det? Alltså, det är bara kvinnfolk. Den här mannen som jag inte varit intresserad av. Och den här kocken då. Oj, men dåligt att gå för mig. Nu ska vi se. Här är han. Emery. Kan jag göra så här? I don't know. Annika har inte ens fått maten ännu. Man kunde typ inte interagera med honom. Det var ju lite jobbigt. Det här tycker jag är lite träligt. För jag tycker alltid att det tar så lång tid innan man får sin mat. Nu då? Nu. Det där kanske är Annikas mat. Om vi har tur. Yes. Jaha, och då ringer det. Annika, seriously, I found out about this concert at an underground abandoned warehouse in the fashion district. We have to go. Let's head out around 10 and make sure we can get in. Okej. Vadå, menar han att vi ska gå senare? För om ni kommer ihåg så finns det en regel som säger att Annika är alkoholist. Och att det innebär på ett så här mystiskt sätt att hon inte tackar nej någonsin när någon säger att de ska gå någonstans. Så vi får väl säga ja till det här, men jag är liksom här undrar, let's head out around 10. Ja, men klockan är ju liksom 11 på morgonen nu. Men okej. Okay. Men vad händer nu då? Jag fattar inte. Så här, var är den här? Jag förstår inte ens vart det är. Det var någonstans i någon underground place. Kommer han ringa sen på kvällen eller? Många frågor blir det. Men Jesus är ju en bror till Annika, väl? Väl? Jo, så måste det vara. Och honom vill vi väl vara vän med, liksom. Okej, vad gör jag så här? Titta här. Jesus. Här kan vi också se att Messias har blivit stor. Egentligen får man väl inte titta på det här. Han har blivit tonåring.
Det är liksom inte realistiskt att man bara kan titta i sitt släktträd och få reda på hur folk ser ut nu för tiden. Jaha, nu är tydligen färdigätna. Medan jag sitter här och babblar om annat. Här var det ju inga karar alls. Men det är väl för att det är mitt på dagen, antar jag. Folk, men folk borde ju vilja äta lunch. Ja, inte vet jag. Vi gör så här. Vi slumpar igen. Och, eller vänta, kan man duscha här eller? Det är liksom typ som ett hotell då, för att man kan sova här. Och om man sover här, då tycker jag att man borde få duscha också. Men var skulle man lyckas göra det? Där? Haha. Ta en dusch. Men vad gör du, Annika? Behöver ju inte ha så bråttom härifrån. Det är ju ganska bra med sådana här offentliga platser, för det kommer ju massor med folk dit. Så då kan vi ju, om vi har tur, så kan vi ju liksom få träffa någon som vi vill träffa. De kommer hit. Vi kan försöka ta hand om våra behov här. Undrar om man kan ha roligt här också. Nej, det kan man inte. Kolla, jag trycker här. Och hon får inte för sig att göra någonting. Då kan man inte ha kul här. Inte kul. Snyggt. Nu blev ju Annika flörtig då. Så att om det hade funnits en massa snygga manfolk här, så hade man ju kunnat flörta med dem. Och flörta med Josh. Vidde skulle bli arg. Men det finns ju ingen människor här. Vi får väl köra. Vi får flörta med den här Jill och se om det leder någon vart. Men personligen röstar jag hellre på Alonso i så fall. Vad gör du nu då? Jag sa inte åt dig att göra det. Jo, det gjorde jag i och för sig. Så. Men det här går väl inte... Var kom den här ifrån? Var kom den ifrån? Jaha, nu tycker inte Annika att det är en bra idé att sluta med det. Vad är det här? För den går ju tydligen inte att dricka den. Så. Men jag tycker att allting är lite... Hon bara, jag har ett tomt glas här. Det här är jag också på att få, för jag höll på att tömma, välta ut mitt glas som jag har på bordet. Man ska inte ha glas på bordet vid datorn. Vad trött jag blir. Men den här killen då? Var inte han gift med dem förresten? Vi känner ju tydligen honom redan. Vi kan fråga honom om hans kärleksliv. Så får vi reda på om han är singel. Oj, Daniel kommer snart dö. Men det vet inte Annika. För Annika har ju aldrig ens varit hos sin fosterfamilj. Så det struntar hon i. Hej, hej! Jag tror att det var så här att... han var gift med någon som hon bodde hos tidigare. Var det inte så? Titta, Annette Challenge. Så är det med det, skulle man kunna säga. Nej, jag känner mig lite rastlös. Jag känner så här att... jag tror Annika kommer att slumpa en... Annika kommer att åka hem till någon. Och vi slumpar vem hon åker hem till. Alldeles nu. Så nu tar vi inte med... Eller så åker vi bara till parken förresten. Nej. Vi tar inte med några... vad heter det? Offentliga platser. Utan vi slumpar bara bland de här. Och då slumpar vi bland alla världarna. Inklusive San Mishuno. Jag hoppas typ att det blir den. Eller så fuskar vi ju bara och åker hit. Bara för att, fast vi vet ju att jag vet att det inte är någon som bor här. För jag har inte flyttat in någon här i det här save gameset. Men man kan ju vilja åka dit i alla fall. Men vi slumpar då. Okej. Jag ska slumpa nu. Jaha, ja. Så Annika kommer åka hit och vi kan ju se på förhand att det inte bor något av hennes syskon där, om jag inte kommer ihåg fel. Men det tror jag inte att jag gör. Annika åker dit helt enkelt och ser om någon av dem är singel och intressant. För att hon är just, alltså, hon har 3 dagar kvar tills hon växer upp. Sist jag kollade i alla fall. Men det var innan hon sov. Saksamma. Det är väldigt kort tid tills hon blir vuxen. Eller ung vuxen. Och hon vill ju gärna bilda familj med någon, tror jag. Hon funderar om det ska bli Alonso som hon bildar familj med, eller om det blir någon annan. Och då tänker jag Annika såklart, varför inte baka hem till någon och se ifall det kan bli någonting. Här är en sån här liksom skäggig typ igen. Jag gillar inte alla de här skäggen. Folk ser så gamla ut när de har skägg. Men man ska inte döma ut folk för det. Åh, kolla. Annika's learned following traits about Zacharias. Han heter Zacharias fast med E. Zacharias.
Music lover, perfectionist och hatar barn. Jaha. Men Annika vill ju gärna ha åtminstone ett barn. Tror jag. Kiss neck. Alltså du kanske skulle ta och börja lite så här lugnare. Undrar vad han tycker om det där. Hon bara hej. Ja, det tyckte han var trevligt. Jaha. Okej. Okay. Jag vill veta om han är singel. För jag tycker inte att Annika ska sno någon annans liksom. Jag bara känner att hon inte gör det. Men han är ju inte singel. Så det var ju... Eller så gör hon det. Vad tror du? Alltså, jag vet inte. Det kändes som att Annika var väldigt intresserad av den här karln. Så att hon kan ju... Vi kan ju prova då. Han är perfektionist, gillar musik och hatar barn. Fullt med barn här. Det är därför han är så sur. Och hon... Varför är hon sur? Desperate for fun. Okej. Okay. Ta hand om det här fun-behovet då. Alltså... Jaha, man kanske kan knacka på dörren här istället för att... Så kanske de har en tv eller sådär, där inne. Vem vet? Annika är ju inte klädd för det här. Men det här är inte något syskon. Det här är ju... Den här, det är väl Erik? Erik Sundin. Jag vet inte. Vad var han då? Han var väl så här kusin eller någonting? Nu står hon bara där igen. Alltså, vad är det för fel på de här plattorna? Hon vägrar lägga ifrån sig dem. Oh my god. Annika, vad gör du? Sluta stå här. Där borta har vi Carol. Hon verkar arg. Kom igen då. Äntligen. Kom in. Ja, men gå in. Anledningen till att hon tar fram en sån där platta hela tiden är för att hon har en platta, verkar det som. Ja, ja. Men om hon har den så... Jag vet inte var den kommer ifrån. Men nu har hon den, verkar det som. Hallå, kan inte ni så här... Var med. Invite to see my TV. Ibland kan jag känna att det finns... Alltså, det är ju ganska uppenbart att hon vill... Att han ska komma och titta på TV med henne. Men... Den finns inte. Aha. Kiss hands på honom. Vi kan väl fråga honom om han är singel. För nu är Annika bara flörtig. Här kan jag känna att det bor väldigt många människor för det här lilla huset. Ström, ström, ström. Kanske, kanske. Jaha, de här är ju liksom tillsammans. Ah, ja, okej. Okay. Då kanske man inte skulle ta och stöta på någon av dem. Okej. Okay. Ja, just det. Nu har jag ju åkt igen. Massor. Ja, jag tar bort 50 simoleons i alla fall. Jag är inte så jättebra på att hålla ordning på det där. Men jag tror vi får åka igen. Och då tänker Annika så här att för att slippa betala så åker vi någonstans i det här kvarteret. Var är vi? Jag känner inte igen mig. Här är vi. Då kan vi ju välja... Om vi vill åka till spat eller till någon av de här tre husen. Jag tror att Annikas plan just nu är att åka hem till folk. Så då slumpar vi mellan de tre. Ett blev det. Då åker vi hit. Och det är bra tror jag. Nej, det var det inte. Det var verkligen inte bra. Men regler är regler. Okej, då knackar vi väl på den här dörren då. Vill du inte, Annika? Men kom igen. Lite bara. Jag tror, vad sa vi? Att man, när man åker till ett hus så måste man typ knacka på dörren, så måste man typ hälsa på någon och typ prata med dem. Så vi kör väl en friendly introduction här. Har inte Annika bott här förresten? Bara hej. Men hon kan inte känna den här personen i alla fall, så att... Bara. Här finns det en kille, men han är alldeles för ung. Kör en friendly på honom i alla fall. Jaha, de tänkte så de. Hej alla. Oj, hon ser jättearg ut. Ja, hon kanske är lite arg. De här är tydligen gifta, verkar det som. Okej. Okay. Med två... Jaha, vems barn är han? Liksom, vad gör han? Varför bor han här? Han kanske bara är på besök. Kanske... Annikas Master Charisma Skill. Ooh.
Smooth talker, ja just det. Hon kanske har någon form av... Hon vill ha 20 vänner. Ja, grattis. Lycka till. Eller vad ska man säga? Här lär inte det gå att fixa i det här avsnittet. För att jag har andra planer. Nu åker vi. Om inte jag missminner mig så bodde Magdalena här förut. Men inte nu längre. Men eftersom det är vinter nu så kanske vi borde göra en remake på Annika. Men jag tror att kanske gör det i ett separat avsnitt. Kanske. Om det är okej för er. För att nu springer hon runt, hon borde vara blå. Lika blå som Alonso. Var är alla människor? Här är lite folk. Kan gå och gnälla om dina problem till någon som kanske eventuellt bryr sig, som inte sitter på toaletten. Hello. Men här har vi en karl. Men problemet med det är att det är Liland von Sand. Så han kanske inte... Jag vet inte, vad gillar de varandra ens? De har glömt varandra. Alltså det där är så himla... Det finns ingen logik i det här. Enchanting. Annika is too sad to do this. Let's do a cheerful introduction instead. Ja, för en cheerful... Alltså en, vad ska man säga på svenska? Typ glädjefylld. Det går jättebra när man är ledsen. Det kan ju vara så att det kanske är dags att gräva ner den här stridsyxan. Han är liksom romantisk av sig till och med. Kan se om det går bra att bli kompis med honom. Men du, hallå, finns det någon drink här? Seriöst, Annika behöver liksom en drink. Jag vet inte om det brukar... Alltså, folk har så lite barer. Men jag undrar om det inte går bra om man tar så här, have a quick meal... Vad är det jag har installerat som gör att det blir så där? Det finns mjölk. Det är en drink. Eller juice. Som man kanske lägger lite alkohol i den, man vet inte. Vem är det här då? Det här är Waylon, men han... Jag har inte träffat honom någon annanstans alldeles nyss på restaurangen, så var det jag. De här verkar liksom komma väl överens. Fast hon ser inte så nöjd ut. Hon bara, jag vet att du är min mors ärkefiende son. Men det borde ju inte så här automatiskt betyda att de här inte kan komma överens. Egentligen. Så menar, vad har Liland egentligen gjort? Han kanske i och för sig inte gillar Annika. Men han kanske också tänker, vad har just Annika egentligen gjort? Shit, hon smällde igen den där dörren. Ingenting skulle jag vilja säga att de här två egentligen har gjort varandra. Det är därför de inte är osams. Vad tycker ni egentligen? Tycker ni att de ska bli vänner och kanske till och med bilda en liten familj tillsammans? Lite vågat liksom med den storyline som vi har haft. Oj, han är visst hungrig. Knock knock joke. Haha. Jag har bara tyckt att det var kul. Varför är hon tänds nu då? Needs amusement igen. Kan väl ha lite roligt tillsammans då? De har faktiskt kul. Monkey around. Det är inte det bara barn som brukar göra det? Who knows? Oj. Så börjar Annika bli trött, så jag undrar om vi får sova här. Det får vi bara göra om vi är vän med någon här. Oj. Nu går det visst inte så bra. Så gå och kissa med dig. Mm-hmm. Han går ner minsann. Ja ja. Men var ska han gå? Jaha, han går ut här. Ja, just det, han var ju hungrig, han ville ha mat. Så var det. Men jag tycker vi provar att se om de kan bli vänner och sen om de kanske till och med kan bli lite förälskade. Men som sagt, alltså om ni tycker att det här är en bra idé så får ni skriva det i kommentarerna. Om ni tycker att det är en dålig idé så får ni också skriva det. Annars väljer jag helt själv. Haha. Varför tar han inte mat? Nu är Annika glad igen. Vad trevligt. Säg att han är snygg då. Nu fick Annika en ny vän och det var Liland. Jaha, okej. Jag blir alltid så förvirrad. Jag vet inte hur mycket man ska få upp den här. Jag tror alltid att det ska vara till 50%. Men det här betyder faktiskt, de är vänner nu. Att Annika får sova här. Vilket är jättebra. Oj. Nu händer det grejer.
Confess attraction. Vad gjorde du här? Tror att det kanske känns lite så här förbjudet eller någonting också. Så det är extra spännande med Liland. Oj, hej, vad hände? Ah, det var inte bra. Så, dra något skämt eller någonting. Det brukar väl alltid funka. Så. Sen ser jag att han är snygg igen. Nej, awkward encounter. Ah, varför läser jag inte här? Jag bara såg att det var grönt här. Man måste alltid läsa ordentligt. Smooth recovery kan du försöka med. Han bara, hihi, det här var roligt. Han bara, ja, jag vet inte riktigt. Men de kanske kan, oj! Alltså, mitt spel har blivit lite så här småbuggigt på sista tiden. Jag tror att det kan vara så här. Att, jag har ju inte sett över mina downloads på tag. Och det kanske man borde göra när det kommer nya versioner av spelet. Och så där. Lite hoppbuggar har väl ingen dött av. Jag tror så här att Annika orkar nog inte... Hon är så himla trött liksom. Så att det går inte så bra... att göra någonting. Hon kommer vilja äta en hamburgare och sen gå och lägga sig. Så kan vi fråga så här. Måste man fråga om man får sova över eller kan man bara göra det? Jag för mig att man bara kan sova. Ja. Jag tror man bara får sova här eftersom hon är vän med Liland. Så säger han, ja, du kan få sova här om du vill. Hon bara, ja, tack. Jag har liksom ingenstans att gå. Däremot så är det ju lite så här... Varför sitter de ute och äter när det är vinter? Hon har inga kläder på sig. Herregud! När kommer det vinter på riktigt i spelet? Egentligen. Det undrar jag. Men det betyder att det här avsnittet lider mot sitt slut. Oj, kolla! Det här har jag egentligen sagt att jag inte ska titta på. Men jag råkade titta på det i alla fall. Natalia Sundin och Elisa Munch har gift sig. Det var förskräckligt. Jag trodde att hon aldrig skulle gifta sig. Faktiskt. Men det har hon gjort. Natalia är ju... Nu ska vi se. Någon sorts kusin eller sådär. Någon släkting till Annika i alla fall. Och Dominik som är Messias son. Han bor ju hos henne. Så det är intressant. Jag tror Annika bara tar den här sängen. Efter den här trevliga måltiden går och lägger sig. Kan ju kika hur lång tid kvar är det egentligen. Days till age up. One. Så ja, det är inte lång tid kvar tills Annika växer upp till en vuxen liten person som gärna vill bilda en familj. Tror jag. För att jag tror att jag kommer övergå till att inte köra 100 bebisar utmaningen igen. Vilket jag skulle kunna göra. Men jag känner att det blir nog bättre. Kan du inte sova här då? Jag tror att det blir bättre om man bara kör att hon kanske får ett eller två barn. Och sen så går vi därifrån. Vad tycker ni? Tycker ni någonting annat eller? Haha, nu fick inte han sova här. Ska de bråka om den här sängen hela natten eller? Det vore ju inte så kul. Ja, han får sova på soffan. Bra. Vet din plats, pojk. Nej, där vill han inte sova. Vad är det för fel? Ah, ja. Det här avsnittet har ju tagit sitt slut i alla fall. Annika har hittat en ny säng för natten att sova i. Och vem vet, hon kanske flyttar in i det här huset. Så, men ni får ju ha det så jättebra tills nästa gång. Hej då!